Han som leker med Duplo där borta, vad tycker du om honom? Mm, han var väl söt. Men du kan väl inte bara gå liksom på... Du får man titta lite vad han gör. Du säger att han bygger ju, det är bra. Han bygger ju uppåt, det är också bra, för det är ju dyrt att köpa tomter. Alltså så. Men om du tittar på färgvalet, är han färgblind eller? För att det passar ju inte alls ihop. Vi tar tummen ner för den ungen.